Ja, om du är sugen på ett nytt kök, badrum eller kanske en inglasad veranda ska du lyssna extra nu. För under våren kommer bygginspiratören Sandra Mubaraki ge oss tips och råd så att vi kan förverkliga renoveringsdrömmen. God morgon Sandra. God morgon. Kul att se dig igen. Jättekul att få vara här och starta söndag med dig. Så gör vi. Senaste gången du var här så pratade du om hur man gör en renovering säker. Det inslaget finns på TV4 Play om du missade det. Idag är temat hur vi kommer igång med renoveringen. För det kan ju vara ganska skrämmande om vi hör om byggfusk och saker som inte går rätt till. Precis. Och innan vi går in på tipsen och råden så vill jag även lyfta upp en sak. Det är nämligen så att många privatpersoner som jag är i kontakt med är lite rädda. De är nervösa. De känner den här oron över att de ska renovera. Och så ska det ju inte vara när du ska anlita en hantverkare. Så jag har ju funderat väldigt mycket över varför är det så skrämmande att ta in en hantverkare. Vad har du kommit fram till? Jo, men tyvärr är det ju så att media har en väldigt stor påverkan och haft ett väldigt stort inflytande. Vi kan väldigt ofta hitta mycket om fuskbyggare. Begreppet fuskbyggare ligger ju väldigt nära hantverkartjänster. Mm. Och det är någonting som man oftast kan förknippa byggfirmor med. Mm. Fel som ändå finns, men som kanske inte representerar en hel bransch såklart. Precis. Men hur gör man för att komma ifrån de där fördomarna och rädslan då? Det är en jättebra fråga och förhoppningsvis så kommer vi kunna ge lite tips och råd kring hur man ska förhålla sig. Det kanske inte riktigt finns något nyhetsvärde i att berätta om de fantastiska byggfirmor som faktiskt hjälper dig att uppnå byggdrömmarna. Men det är okej, för att så länge vi går in med en neutral inställning, går inte in med några fördomar och gör vår research, då har vi de bästa förutsättningarna för att renovera säkert. Mm. Och det är det vi ska gå igenom idag. Det gör vi idag. Och då är första punkten att du vill att vi ska tänka hållbart. Precis. Vad menar du med det? Nej, men det är ju så här. Vi överkonsumerar ibland. När det kommer till renoveringar så har vi inte tagit med oss liksom hållbarhet och miljötänket lika mycket. Om vi leker med tanken att du kanske precis har flyttat in i din bostad. Du vill renovera köket för att du vill att det ska kännas lite mer Marias kök. Mm. Köket är dock inte så gammalt. Det är kanske bara några år gammalt. Istället för att du ska göra en total köksrenovering, då kanske det räcker med att du byter ut köksluckorna. Du kanske byter ut kaklet under köksluckorna. Du gör några små ändringar för att få det lite personligare. Mm. Det är både mer hållbart och det är snällare mot plånboken. Ja, det tänkte jag också. Man tjänar pengar på det också. Men sen också i valen som man gör kan man ju välja hållbart och material som är snällare för miljön. Verkligen. Tittar vi på till exempel att köpa ekologisk mjölk. Det är ju ganska vanligt. Mm. Men det tänket har vi ibland inte med oss när vi ska välja miljövänliga byggprodukter. Så jag vill att man tar med sig det när man väl ska börja renovera. Vad är det man ska titta på då? Hur vet man att det är miljövänligt? Jättebra fråga. Man kan faktiskt bara googla det så får man upp den informationen. Det finns även energiklasser som visar på hur hållbart det är och så vidare. Och sen vill du att vi ska göra en tydlig plan och det låter ju bra, men vad ska planen innehålla? Det finns flera parametrar man kan ta hänsyn här. Vi har inte så mycket tid för att jag ska gå igenom allting nu med en gång. Men det första jag vill att man tänker på, det är när vill jag att arbetet ska dra igång? Sen behöver du räkna baklänges, det vill säga om du vill att arbetet ska bli klart till sommaren, du kanske vill ha det här köket klar inför midsommar, då bör du kontakta byggföretagen inom några veckor. För att de som är riktigt duktiga, de blir ju nerringda av massa kunder som vill att de ska renovera hemma hos dem. Mm. Och du vill ju ha en framförhållning, du vill ju inte bli stressad när du ska renovera. Och det är väl ett av de vanligaste felen vi gör, att när vi väl bestämt oss så går det lite för snabbt. Precis, så därför ska vi planera i lugn och ro. Mm. Jag tycker även att man bland annat kan skissa. Ja, du har med några skissar här. Ja. Hur tänker du då att vi ska skissa? Läskigt för någon som inte är så dålig eller som inte är så bra på att rita som Ja, men det är okej. Okay. Jag är faktiskt inte heller bra på att rita, men ett tips är ju att man ska ta till exempel den planritningen man får, för att vi alla får ju en planritning och då kanske jag kommer tänka så här, nej men så här gör vi. Vi river köksväggen. Mm. Och sen har vi till exempel, ja, jag skulle vilja ha en köksö här. Så att det blir öppet mellan köket och så får man tillgång till ett vardagsrum. Och här skulle jag vilja ha en dörröppning. Bara skissa lite så att man får en känsla av vad är det jag faktiskt vill göra med renoveringen. Sen betyder inte det att det är exakt så här det kommer bli. Men kommer du sen med den här till hantverkan så kommer det bli enklare för honom att kunna komma med tips och råd.
Ja, just det, han säger vi kan inte sätta köket där för den och den anledningen. Ja, men precis. Mm. Eller ja, men det här kanske är en bärande vägg. Du får inte riva det, men vi kan göra ett dörrhål. Mm. Sådana saker behöver man ha en dialog med hantverkaren, så att säga. Men det kan vara skönt för dig bara att skissa lite. Och ha en plan, ja. Och det kanske låter självklart, men det, för det nästa punkt är att vi ska ta kontakt med flera hantverkare. Precis. Men det är inte alla som gör. Nej. Varför vill du att vi ska göra det? Flera anledningar. Det första det är ju för att du vill få in fler perspektiv när du ska investera flera tusentals kronor i ditt hem. När du får ut en hantverkare, då kommer du även kunna känna av, är det här en hantverkare som fungerar med dig? För att du måste känna ett förtroende för hantverkaren, du måste ha tillit, du behöver känna att samarbetet fungerar. Det här är en människa som ska komma hem till dig och renovera. Mm. Och då ska du inte ta första bästa, utan du behöver stämma av och säkerställa att du har träffat tillräckligt många för att kunna ta rätt beslut. Och hur många är tillräckligt många tycker du? Jag skulle säga minst 3. Mm. Sen beror det också på hur stor är din investering. Ska du göra en total entreprenad, det vill säga att du ska renovera hela huset och göra ganska omfattande, då tycker jag att du kan ta in fler dessutom. Mm. Och sen finns det något ställe där man kan kolla upp om de är pålitliga, oavsett om de har fina referenser? Jättebra fråga. Man ska alltid kolla till exempel att företaget har F-skatt. Det är jätteviktigt. Mm. Sen kan man, det som är så bra, det är att du faktiskt kan googla upp det här och även ringa Skatteverket och kolla betalningsanmärkningar och kolla att de har all information som de behöver. Mm. Viktigt, viktig punkt där. Och sen så har vi till slut då, välj hantverkare med omsorg. Det var vi inne på där. Precis. Var det något mer du ville lägga till där? Nej, men verkligen så här. Säkerställ att ni kommer bra överens med den här personen. Att ni känner tillit, att ni känner förtroende. För att om någonting går fel, då ska du kunna känna jag litar på den här byggfirman. Personen vet mitt bästa, eller husets bästa. Ja, för det är så mycket pengar det handlar om. Och du har en enskild punkt för just betalning. Varför, eller vad är viktigast vad gäller betalningen tycker du? Man ska inte betala i förskott. Du ska aldrig betala i förskott. Tittar man på riktlinjerna så ska man inte göra det idag. Dock ska du alltid betala för det som blir utfört korrekt. Okej, så att om det är något fel så får man själv avgöra om det motsvarar 10% av slutsumman eller? Ofta så kan man få en uppskattning av vad det kostar. Här vill vi ju att man ska spesat ner i avtalet varje sak egentligen motsvarar. Men är det så att du känner att nej men gud, det här är inte bra utfört, då har du rätt att innehålla den delen av betalningen. Okej. För att även ge hantverkare möjlighet att åtgärda det här. Ja. Men kan det inte vara vanligt att de ber om x antal tusen för att de ska köpa in material som ju kostar för dem? Jo, precis. Men det har ju med materialet att göra, inte med hantverkartjänsterna. Så när det kommer till det som faktiskt blir utfört korrekt, det ska man betala, men inte det som inte har blivit utfört korrekt. Men jag tänker om de köper in materialet, det kan de ändå kräva att jag ska betala innan allt är klart? Det kan de kräva. Fast nej, jag hade inte gjort det där heller. Här handlar det även om vad vi spesar ner i avtalet. Vad kommer jag som privatperson överens om med hantverkan? Då är det viktigt att vi säger det. Jag vill betala i efterhand efter att arbetet har blivit slutfört. Mm. Det man kan göra det är att man har delbetalningar. Det vill säga ett visst område. Vi säger altanen. Den är klar och de har köpt materialet för verandan. Då betalar man av den delen. Mm. Sen när de går över till köket då får de köpa in materialet för det, utföra det. När det är klart, då betalar du för den delen. Mm. Så att man gör det successivt. Och har lite bättre koll på sin egen ekonomi också. Precis. Jag känner att vi har rätt ut många frågor. Vi hoppas att ni där hemma känner er lite mer lugna. Men har du fortfarande frågor till Sandra så får du gärna mejla dem på nyhetsmorgon@tv4.se. För du kommer tillbaka ungefär 2011 för att svara på tittarnas frågor. Ska bli så spännande. Det tycker jag med. Tack snälla Sandra igen. Själv.